kyrkogården ska Mats och Linnea påbörja bekämpningen av jordgetingarna. Alla sådana offentliga platser, förskolor, skolor, kyrkogårdar, parker, så är det jätteviktigt att de försvinner. Det kan ju komma en människa som är allergisk och får kanske en 5-6 stick, så det kan ju vara det sista den människan gör i sitt liv. Ja, varsågoda. Ja, vi tar och kör igång här då, så ska vi gå och klä oss. Vi antar utmaningen, Ingmar. Jättebra. Det gör vi. Ja, tack så. De sticker igenom byxorna, de här rackarna. Handskar dubbelt också. Jordgetingstick, det känns ju ordentligt. Så skyddsutrustningen här är A och O för oss. Vi tar ju inga risker här, vi tar ju tätklädsel på oss. De kommer ju att attackera oss nerifrån, underifrån. Så blir man stucken så brukar det inte bara vara ett stick, utan då är det många stick. Nej, nu kommer de bli sura, men nu har vi ordning på knät, för du är tätt överallt. Ja. Ja. Oj. Förstår. Titta här och se. Vi använder ett väldigt snabbverkande medel som inte lämnar några restvärden kvar i naturen och i marken och så. Och det är ett preparat som slår på dem snabbt och kvickt. Jag har varit med om så många bon och jag vet vad de är kapabla till, så vi kommer inte ta några risker här. Men getingar kan ju sticka flera gånger, de är inte som bin. Bin lossnar i gadden, så får man gadden, kan man ta den. Men getingarna sticker på flera ställen och så pumpar de in gift på flera ställen. Om de sitter kvar på din kropp då. Ja, de går ju, titta här Linnea, de sitter här och passar på. Titta var det börjar nu. Då har vi ju stört dem. Ja, precis innan man har börjat bekämpa, vi är där och petar och rör i håret, då drar ju stora larmet igång. Är det gethålet? Ja, sådär. Här är det flera hundra getingar. De är rappa, snabba. Titta här nu. Oj, oj, oj. Jäklar i havet. Nu är det många här alltså. Oj. Ja, det är hundratals här. Oj, oj, oj. Hur ser det ut i grannet? Ja, det ligger massor med döda här. Ja, de ligger där och sliter. Ja. Titta här, så elakingar. Titta här. Ja. Den här gadden ute, titta. Nu är det ju många getingar som är döda här nere redan. Var det klart? Nu är båda bona neddränkta. Det är ganska smidigt när de bygger sina hål i marken så man bara kan köra ner pinnen och spruta ut bekämpningsmedlet. Det går ganska fort att göra. Piken en dusch. Då går vi bort och tittar då. Ja. Men de som går ner där nu, de får ju det här bekämpningsmedlet. Ja, det är ett bekämpningsmedel som är alltså väldigt kortverkande och det bryter ner sig självt och sen, så det kommer inte lämna några restvärden i naturen. Och det är en liten mängd som man applicerar också, så, eller som vi sprutar ner i hålen. Så det här är så lindrigt som möjligt mot miljö och människa som vi kan tänkas använda. Det är svårt att misslyckas med den här typen av jobb. Så att, jag känner mig jättetrygg i det vi har gjort. Och vi har löst ut det här och vi kommer att få en nöjd kund här. Och människorna kan röra sig fritt på kyrkogården här utan några getingar som angriper dem. Tack så mycket. Vi bara hör av igen om det skulle vara någonting. Tack. Så tack. Kommer vi på direkten. Det gör vi. Bra det. Tack ska ni ha. Hej med dig. Hej. Det var mycket bra att vi fick den här hjälpen idag här. Och då så kan vi på ett bra sätt våga släppa in personalen här i nästa vecka och börja klippa häck.